Här sitter jag i min hemmamiljö, eller min jobbmiljö kanske man ska säga, min studio. Så här sitter jag och jobbar de dagarna. Men på söndag får ni inte missa Bingolotto, för då ska vi spela med Caroline Wennergren som ska köra sin Melodifestival-låt. Jag måste förresten ringa henne. Var är min telefon? Ah, det är den ni tittar på! Så får jag den då.